För mig är företagare hjältar som genom sin kraft och sitt engagemang bidrar till Sveriges utveckling och sin egen och andras försörjning. Jag var 17 år när jag startade mitt första företag. Det var inget konstigt med det eftersom jag under hela min uppväxt varit omgiven av företagare. Min morfars far startade cykelfabriken Monark och nästan alla i min släkt är entreprenörer. Jag var 25 år när Sverige hade folkomröstningen om EU. Vid den tiden studerade jag utomlands men bestämde mig för att åka hem till Sverige och engagera mig i valrörelsen. Jag var så fast övertygad att öppenhet, internationalism och handel är vägen framåt för ett litet land i norra Europas utkant. Nu har det gått 25 år och protektionismen breder ut sig. Trump bygger murar och etablerar tullar. Och även inom EU så ser vi länder som vill sluta sig. Jag är övertygad att det är fel väg att gå. Jag vill vara med och utveckla EU-samarbetet med färre och lägre tullar, fler frihandelsavtal och mindre byråkrati och regelkrångel. Därför kandiderar jag till Europaparlamentet. Inom EU så finns det många som inte förstår företagare. De utformar lagstiftning som hindrar och bromsar svenska företag. Med hjälp av min bakgrund som entreprenör vill jag underlätta för företagare så att det blir mindre krångligt. Som moderat riksdagsledamot har jag mycket förhandlingsvana. Och tillsammans med lite kreativ lösningsförmåga är jag säker på att kunna hjälpa företagare mot en bättre framtid.